Men ta exempelvis när ni köpte huvudstaden 98 och sen sålde ni det inom något år. Några veckor. Några veckor var det. Mm. Och gjorde flera hundra miljoner på det. Jag tror inte ens vi ägde det när vi sålde dem. Nej. Vi visste att vi skulle bli ägare, men affären fick reverseras fram till sista augusti när vi har fått aktien i hand. Ja, det är ju helt sjukt ju. Några hundra miljoner där. Du träffade, berätta hur du kom in i Klarna. Nej, men jag har varit knuten till Handelshögskolan. Dels har jag ju gått där och dels var jag knuten i någonting som heter seniorklubben. Men då träffade jag de här tre killarna. Så hade det som tradition att de skulle ses en gång på någon restaurang eller hemma hos oss på Lidingö. Så kom de ut en gång varje sommar till Dalarö på landet och satt och pratade på bryggan en hel kväll. Och så köpte vi 22% i Klarna. 30 miljoner. Ja, kanske var jag kommit ihåg. Men det var mycket pengar då. Jag visste inte för att det där skulle bli en sån framgångssaga. De hade en ren bolagsordning till att börja med. Så förstod jag affären. Jag gillade killarna. Och när gick du ur det då? Hur mycket var det värderat då? 10 miljarder tror jag. 10 miljarder. Så då gick din andel upp. Och det var runt någon miljard. 2 låter det så. En bra sväng där. Mm. Bra. Inte riktigt lika bra som huvudstaden i tid. Nej, det var ju en kort och bra affär. Men du, hur tänker du där då? För du sålde ändå på 10 miljarder. Och det är ju en fantastisk resa att sätta 2 miljarder. Men tänk om du hade sålt på 500 miljarder som du var uppe på toppen. Men så tänker inte jag. Då hade du ju dragit, ja, hade du dragit 100 miljarder. Ja. Men du skulle ju hitta någon som var beredd att betala det. Ah, det är sant. En värdering är ju så. Det är inte bara någon som stoppar in 100 miljarder. Bara så här, men jag plockar alla. Jag vet inte vad senaste värdet är nu. 30-40 miljarder. Eller så. Hur blir man ditt barnbarn? Adoptera dig. Adoptera. Det låter fantastiskt. Barnbarn är svårare. Det är lättare med att du blir mitt barn. Du är ju jämnårig med mina barn. Så att, ja, men det jag kanske skulle passa bra in. Då kan vi, gillar dem att spela, du gillar att spela bridge, men gillar dem att spela schack? För jag ska spela schack. Gillar du att spela schack? Ja. De älskar att spela schack. Och jag tycker det är kul också. Ja, men det låter som bra. Det heter ju Alexander Kviberg från och med nu. Mm. Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Mats Kviberg. Tack så mycket. Tack. Jätteroligt att ha dig med. Känns det trevligt att vara här? Ja, tycker jag. Jag får ju mycket sådana propåer om att vara med i olika grejer. Men så kollar jag alltid med mina kollegor vilka man ska vara med på. Då sa alla att där måste du vara med. Det är jättebra. Ja, men vad kul. Vad kul. Var det snälla kollegor? Nej, det tror jag inte de är. De är, inte. De är nog bara ute för att ge ett gott råd till chefen. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja, annars så kanske de inte har något jobb imorgon. Nej, men det, jag vet ju inte vilka poddar. Nej, som fattar, ska vara med på. Men du, jag får gratulera dig också till ditt 70-årskalas som nog inte någon i Sverige har missat att du har haft. Jag sa, ja, det var ett riktigt party. Det närmsta inbjudan jag fick, det var att jag själv sitter nu med en penna från Grand Hotel faktiskt. Så att det var ju, det känns ändå att man någonstans var med lite grann på ett hörn. Mm. Nej, men den satt väldigt bra festen. Jag var lite orolig att folk skulle tycka att det var för vräkigt. Men det var aldrig någon som kände så, tror jag. Utan det var bara varmt och trevligt och generöst. Du hade ganska bra artister också som kom dit. Var det inte? Det var, var det Benjamin? Ingrosso och Darin och Carola. Ja, det var hela gänget. Thomas Ledin. Thomas Ledin också? Mm. Han var med som gäst och ställde sig plötsligt upp och sjöng. Wow. Vilken låt sjöng han då? Det kommer jag inte ihåg. Vad kostar ett sånt kalas? Det tänker jag inte berätta för din podd. Nej. Jag undrar bara när man... Men jag hör spekulationer, sa du? Jag undrar bara vad man ska ha för sparmål till man är 70 själv och ska ha. Nej, ett men jag tror kalas. Inte man får ta med sig någonting när man dör, utan att vara generös på sina kamrater är mycket roligare. Ja. Så att, och sen firar jag alltid min födelsedag för att jag är född då 25 augusti och då kommer alla tillbaka från Falsterbo och Gotland och västkusten och norra skärgården. Jag bor i södra skärgården själv så att, och det är ganska långt till norra skärgården, så, men jag åker ju inte 60 distans för att dricka kaffe, utan alla de i norra skärgården ser man ju när man kommer tillbaka, så att
Men och sen är det ju väldigt härligt tidigt, det är alltid varmt. Sen är alla snygga i slutet på augusti. Alla är solbrända och sådär, ja. Så att det är väldigt kul, och sen blir det så återseendes glädje. Så att jag har inte så här stora kalas varje år, men jag har någon form av firande varje år. Men var tionde år känns det att du smetar på lite extra? Ja, det var inte så dåligt när jag fyllde 65 heller. Nej. Men vad går spekulationerna på då? Hur många gäster bjuder? Är det 300? Den här gången var det 300, när jag fyllde 60 var det 400. Så att det... Ja. Men när jag fyllde 50 var vi 150. Så att det beror på. Man har ju olika kretsar. Det här var ju mycket medarbetare i Bilia och Öresund och andra företag som var bjudna. Så att det... Men typ nu när du ser tillbaka, eller ser du tillbaka någonting? Eller du, jag kan tänka mig att du är en person som genom att du också har uppnått så otroligt mycket och har liksom gjort grej för grej för grej och verkligen varit en av de absolut främsta i den sektorn som du har jobbat i, liksom, så blir det nog svårt att fira sina framgångar. Och då kanske bara med att man jagar nästa, att du inte är nöjd. För att skulle man varit nöjd, då kanske man inte skulle ha det här drivet att bara jaga nästa grej hela tiden. Nej, men det gör jag inte. Nej, men jag vill ju träffa mina kompisar. Så att det är, jag är ju en extremt social varelse. Så att jag, och jag tror ju väldigt mycket på det här med socialt umgänge. Jag tror man mår bra utav det. Så att det. Men liksom, när du ser tillbaka på ditt 70-åriga liv hittills. Liksom hur... För det måste du ju tänka på någonting nu kopplat till din fest, eller att du kanske till och med höll något tal om det eller någonting. Så här. Jag glömde talet hemma. Så att... Nej, jag skulle gå... alltså, jag hade lagt fram mitt tal som jag hade förberett under sommaren, som jag hade skrivit ner lite grejer. Och så la jag på golvet i hallen, och så när min fru och jag skulle åka iväg med taxin, så... Plötsligt när vi är framme vid Grand Hotel, var är mitt tal någonstans? Ligger hemma. Vad handlar talet om då? Nej, det handlade om tre saker. Ett var att om ni vill gå hem, ni behöver inte komma fram till Eva och mig och säga hej då. Utan... Den är snygg. Och allt är så jobbigt. Och varför ska man bryta taffen och gå fram och säga hej? Och så fick man inte lägga ut några bilder på sociala medier. Nu stod ju Expressen och Svensk Damtidning utanför entrén, så de fick en massa bilder därifrån. Så att, men och så två, att nummer tre var att jag hade tänkt att berätta om att mina barn, ett barn var som är ganska rolig, han är 6 år, han sa, morfar, hur känns det att bli så gammal? Han visste att jag skulle fylla 70. Och så, det känns ingenting. Så länge man är frisk är man ung, och det är samma ögon som jag sett blommor för. Ja, men morfar, den där kälkbacken du har på halsen, vad är det för något? Och det är klart, tittar man i spegeln så har man ju det, men... Håll käften! Jag tycker det är oförstört när man vågar säga en sån sak. Dessutom är det sant. Men jag tror ju inte på det här med att hålla på och fixa limoja med och lyfta sig och fixa. Nej, du kör inte så mycket botox. Så. Nej, jag har inte gjort någonting. Däremot har jag suttit i styrelsen för akademikliniken. Ja. Jan Järnbäck och Per Edén som startade akademikliniken frågade om jag ville sitta med i styrelsen. Och det gjorde jag i 20 år. Så att jag hade fri vård och fri lyft och vad det var, fri botox. Men jag använder det aldrig. Så att, vad är det killar gör för operationer då? Gör de, kan man gå till akademikliniken och göra en penisförlängning och sånt? Alltså, nu sitter jag inte i styrelsen idag, men jag skulle tro att en tredjedel av kunderna är killar. Och en vanlig grej är att man lägger in bröstimplantat här, så man ska få lite sådana här... Ja, just det. Superman-pattar. Ja, precis. Och så är det en del som lägger in i vaderna så att man ska få lite snyggare ben. Ja, slipper man köra bygg. Slipper man träna. Har man så smala ben så, på gymmet. Så är det svårt att få upp vadmusklerna på det sättet. Så att, ja, fast de flesta tror jag också, de tränar inte ben, de tränar överkropp. Jag var på gymmet igår, så såg jag en kille som var alltså väldigt stor. Jag såg honom på långt avstånd, så han var så himla stor. Men sen när han kom närmare så hade han alltså de minsta kycklingben jag någonsin sett. Och då tänkte jag så här, det hade varit så mycket bättre om man inte bara
hade blivit så stor, för det ser så oproportionerligt ut. Men han hade kunnat vara en kund exempelvis. Men han, har man komplex som mår dåligt utav det, så är det väl bra att det finns. Men det är ju mycket diskussioner om könskorrigeringar idag, och en av mina bästa kompisar är professor i medicin, och då sa jag att jag tycker inte det är klokt att killar kan bli tjejer när de är 12-13 år. Varpå han sa, och det är ju normalfallet att man blir upprörd över det. Och så sa han, men det är väldigt viktigt att man könskorrigerar innan han kommer in i puberteten, så att han kommer i målbrottet. Så att, och den tanken aldrig föresvämmer med varför. Och om han då har känt sedan han var 3-4-5 år att han hellre vill vara tjej än kille, så kan det vara bra att korrigera. Och det är ju, när man ser könskorrigeringar på äldre killar till kvinnor, så hör man ju att de har killröster. Och det är klart att det passar inte bra. Så att man ska inte haspla ur sig en massa dumheter som man inte begriper. Och min kompis som då är läkare, han hade ju tänkt efter innan. Så att, och jag tycker det är bra att det finns diskussion om den här typen av frågor. Ja, det är svårt alltså. Det är ju också svårt så när man är 12-13 om man är kapabel att ta ett sånt beslut. Liksom. Mm. Men det är klart att har man känt så i många år, men ja, det är svårt. Jag tror inte du är rätt person att bedöma det, men man ska tänka efter före och inte efter. Mm. Både den som könskorrigerar och... Jag gillar det här, jag läste citat som du har sagt så här... Att åldras kommer inte ske på min medverkan. Det är med motto. Min medverkan. Med min medverkan. Det är mitt motto. Berätta lite grann, för du känns ändå så här 70, men du kör på med jobbet. Du verkar ju så här extremt livsglad. Berätta lite grann om dina tankar kring livet. Men livet innehåller ju så fruktansvärt mycket. Jag hade ju fruktansvärt jobbigt mellan 2010 och 2020. Jag mådde jättedåligt. Dels blev jag riktigt sjuk. Jag fick både cancer och hjärtinfarkt. Så att jag var ju riktigt, riktigt sjuk. Och blev förföljd i media och terroriserad av media. Det var ett mediedrev. Och jag har haft anledning att fundera rätt mycket över det här mediedrevet som gick mot mig. Att hur kan man hålla på... Sen har jag lyssnat rätt mycket på Benny Fredrikssons änka, Ann-Sofie von Otta. Han tog livet av sig i Australien på hennes turné och han var chef för Stadsteatern och blev försörjd i det där MeToo-drevet. Och sen Mats Löfving. Och det var en intervju av HR-chefen på Polismyndigheten som... Och jag blev rätt tagen av det. Jag tyckte att hon sa att... Vi var medvetna om att Mats mådde så himla dåligt. Alltså Mats Löfving, inte jag, utan jag mådde ju också dåligt. Men då så reagerade jag på att hon sa att vi hade i princip passning på honom dygnet runt. Men är någon suicid så är det svårt att hindra den personen från att ta livet. Och före 50 års ålder är ju självmord den vanligaste dödsorsaken. Det glömmer vi lätt bort. Mm. Jag har en nollvision i trafiken, men när det gäller självmord, det är närmare 2000 personer som, och det är 2% av alla människor som avslutar sina liv med självmord. Det är en ganska häftig siffra. Mm. Så att det här med att må dåligt är ju extremt vanligt. Det är inte så att man bara går omkring och är glad hela tiden, utan det är, nu är jag väldigt glad och jag är inte suicid, för att hade jag varit suicid hade jag tagit livet av mig mellan 2010 och 2020. Så att det är... Men jag fann glädjeämnen under den tiden också. Men kände du någon, jag vet ju att du hade liksom mycket av, vi kommer ju prata om det sen också, men mycket av det verk som du byggt upp, och liksom, jag vet att många vänner till dig tog avstånd och det var liksom en helt annan värld. Då är det ju inte vänner. Nej, det är helt sant, det är helt sant. Och sen så jagade ju media dig något enormt liksom. Men fick du en känsla då så här att om jag ska leva i det här så vet jag inte om jag är sugen att leva längre? Nej, aldrig. Aldrig. Nej, men däremot blev jag förvånad över... När jag var ung så gick det en serie som heter James Mason, heter det, som var
detektiv, tror jag. Det här var på 60-talet. Så att bara, och då, det första man tittade på, det var motivet till en brottslig handling. Och vad skulle jag ha för motiv att lura aktieägarna i HQ, lura mig själv på pengar? Men det var ju så dumt. Och varför skulle en 60-årig gubbe plötsligt bli skurk? Så att, men, polismyndighetens agerande, det är inte okej. Alltså, det är inte okej. Och Svenska Dagbladets agerande är ju skandalöst. Och det är Carina Neuer som fick Stora journalistpriset. En person som inte är utbildad till journalist får Stora journalistpris för att hon terroriserar Mats Kviberg. Så får hon jobb på Sveriges Television. Och Sveriges Television som skulle göra en dokumentär om mitt liv. Och jag träffade dem och lyssnade. Och då säger han som skulle göra dokumentären att han vill ha 3,5 miljoner av mig för att inte göra sushi av mig. Sveriges Television. Det är ju rent skandalöst. Vadå, de sa att du jag skulle betala upp 3,5 miljoner till honom för att han inte skulle slakta dig? För att han inte skulle slakta mig i dokumentären. Va? Sveriges Television. Alltså så en skandal som man tror inte är sant. Men det låter ju superkonstigt att de ens vi har det inspelat så att Sveriges Television är väl medvetna om att han krävde mig på 3,5 miljoner. Så att han utpressade dig kort och gott. Ja, ja. Och då ska han ha de privata. Ja, alltså, det är klart. Han behövde pengarna. Ja, och då sa han att då kommer han vinkla den här, annars kommer han liksom slakta dig. Och jag menar, under hela den här, tacka fastningen för att man får cancer och får hjärtinfarkt. När... Nej, men det måste vara ett enormt stresspåslag. Du fick ju diskbrocken, det var cancern, prostatacancern och hjärtinfarkt. Ja. Så att det är hela samhällsagerande. Och jag vet inte varför. Det kan ju hända att folk var avundsjuka på mig bara. Så att det är Ingrid Bonde som sitter som ordförande i Alekta. Hon tvingade bort mig i styrelsen för Öresund och hon sitter kvar och hon har lurat spararna i Alekta på 50 miljarder i bästa fall. Kanske 70 miljarder, ingen aning. Hon borde ju få sparken direkt. Mm. När du sänder det här programmet, när det kommer ut, har hon säkert avgått, för hon kan inte sitta kvar där. Det är helt omöjligt. Och det är inte frågan om sparare, utan det här är pensioner, pensionärers pengar som under sig. Och så gick de ut och sa, det kommer inte påverka pensionerna, som om 50 miljarder inte skulle påverka pensionerna. Ja, de hade investerat i för något? Man har köpt några nischbanker. Dels, ja, först var det 3 amerikanska nischbanker. Så gick de ut och sa att de hade sålt alla sina handelsbanker som de hade ägt i 70 år och gått satsat på 3 nischbanker. Och det finns väl 10 000 banker i USA och de lyckas pricka in alla de 3 som gick i konkurs. Det är ju viss talang också. Det är verkligen en talang. Det är ju, så i fotboll kallas det för hat-trick. Ja, men det kan ju inte en apa göra ens, tror jag. Nej, en apa skulle ha gjort det betydligt bättre. Jag skulle kanske haft lite Chase eller kanske lite Goldman Sachs bank istället för de här skitbankerna. Ja, det finns mycket att prata om. Jag skulle vilja börja lite tidigare. Jag skulle vilja att vi går in på Bagarmossen. Bagis. Det där tyckte jag också var speciellt, att du har bott i både Bagarmossen. Vi var det nära djursjukhuset. Ja. Ja, där har man ju hängt lite grann. Och sen också Stora Mossen. Mm. Så det känns som att så här, hur stor sannolikhet att man bor i både i Mossen, Bagarmossen och Stora Mossen. Det låter nästan lite... psykopat varning på att välja var man ska bo någonstans. Moss. Jag har aldrig tänkt på dem. Ja. Nej, men för det första är jag född i Vasastan, så att det står Gustav Vasa församling. Och min dotter gav mig 70-årspresent att vi skulle göra en utflykt och besöka alla de skolor jag hade gått i. Och det gjorde vi i söndags. Och så besökte vi alla de hem. Vi har bott på 9 ställen. Eller jag har bott på 9 ställen. Och så skulle vi åka till alla ställen och så skulle vi åka till alla de skolor jag hade gått i. Mm. Och det var en väldigt trevlig utflykt. Som var 3 barnbarn med i bilen. Så att de frågade ju hela tiden. För de visste att det var säsongavslutning på Badö morfars pool. Så att de längtade ju dit istället för att åka runt i bil. Fin present. Jättefin present. Jag blev jätteglad. Och då var jag både i Bagarmossen och Stora Mossen. Så att det... Men,
Du är född som tvilling. Ja, jag är fortfarande tvilling. Det har du faktiskt rätt i. Med Thomas. Ja. Hur var det att komma ut? Alltså hur var och... När minns du första gången att du hade någon som såg likadan ut som dig själv? Vi är ju tvåäggstvillingar så att det är som vilka syskon som helst. Och vi är väldigt olika. Så om han kom in här i rummet och jag sa att det här är Thomas Kviberg, min tvillingbror, så skulle du tro att jag ljög. För vi är så fruktansvärt olika. Så att det finns inte en siffra som stämmer. Så att det är, men mina föräldrar gjorde ett stort misstag med oss. Det var att vi gick i samma klass hela tiden. Mm. Och vi är tre bröder. Förutom Thomas så hade jag en äldre bror som heter Stefan. Han gick bort för 5 år sedan. Men Thomas och jag var, alltså, vi var så omaka så att det finns inga gränser. Han har absolut gehör. Och när vi gick i tredje klass sa man pappa att ska ni inte börja på Adolf Fredrik? Och jag hade sångröst men kunde inte hålla ton. Och Thomas hade väl ingen sångröst men kunde hålla ton. Vilket är viktigare om man ska gå på Adolf Fredrik. Jo, Thomas sjunger bra så att det inte är så. Men han är inte riktigt där bästa rösten. Det handlar inte om musikalitet. Men och då ville han gå kvar i samma klass som jag. Vilket var korkat. Mina föräldrar skulle delat på oss. Vi skulle aldrig gått i samma klass. Och då sa han att nej, jag vill inte börja på Adolf Fredrik. Jag vill gå i samma klass som Mats. Och, vilket var dumt. Det var jättedumt. Skadligt för honom. Så att det han var väldigt duktig i hockey. Han var väldigt duktig på musik. Han var väldigt... Lite grann av praktiska grejer. Och jag har två vänsterhänder och tumme mitt i handen. Så att jag är... Men jag hörde en mening han hade sagt om dig. Han hade presenterat dig. Här är min tvillingbror. Han gillar blommor. Han är värdelös. Ja, det stämmer. Det låter som en riktigt fin bror där. Hårda bud. Fast jag tror inte han menade något illa med det. Det vet jag inte. Jag är inte så lätt. Du bara, och han kanske tänkte det. Han bara, det är väl inget konstigt. Han är ju värdelös. Han gillar blommor. Vad är problemet? Jag presenterar ju han som han är. Om han hade varit bra hade jag ju sagt att han var bra. Nej, men det är ganska kul för att jag kallades för Mats Mes också för att jag var så väldigt försiktig. Jag vågade aldrig åka i branta backen när jag var i fjällen eller Alperna. Jag hoppade inte på isflaken och så som Thomas gjorde. Så att jag kallades för Mats Mes, men jag blev inte störd över det. Jag har aldrig varit lättkränkt. Jag känner inte, jag brukar skoja om att jag är lättkränkt, men jag blir faktiskt aldrig kränkt. Jag går bara därifrån. Jag har så underbart dåligt minne så jag glömmer alla oförrätter. Men jag vet inte om Thomas mobbade mig. Ingen aning. Nej, syskonkärlek. Ja, men därför hade det varit jättebra ytterligare ett skäl till att vi inte skulle gå till samma klass. Men han har ju gjort en helt riktig analys. Jag älskar blommor. Om du kommer hem till Eva och mig så har vi alltid helt underbar bara blommor, både inne och ute. Alltså, vår trädgård är en park, så vi älskar att bo i förort. Så att vi är väldigt robbar utav växter. Och i morse när jag åkte hemifrån så växter tar ju slut och vi har ganska stort tomt. Och då hade vi våra trädgårdsmästare som gjorde fint igen inför vintern. Jag gläds verkligen. Jag har inte en tanke på att flytta in till stan. Nej. Men får du så här att en gång i veckan kommer det typ snippar hem eller? Jag köper alltid blommor på Norrmalmstorg på vägen. Mm. Tidigare köpte jag till min mamma och min fru och till min dotter. Så min dotter får färska blommor och Eva får färska blommor. Och numera är mamma död. Så att... Mm. Men jag tycker att ett hem utan färska blommor tycker jag är tråkigt. Mm. Jag ger alltid, om vi ska bort på en middag så har jag alltid med mig vackra blommor. Jag ger bara sådana blommor som jag vill ha själv. Vad har du för favoritblommor då? Det beror ju på säsong. Men är det jul så kan det vara amaryllis. Just nu är det hortensia som gäller. Och på våren är det väl tulpaner. Nej, men jag tycker att ett hem utan blommor är det. Sådana här
gröna växter som ni har här tycker jag är gräsligt. Du, det där är faktiskt, den här gröna växten du ser till höger, den är lite grann som min lillebror nästan. Du tycker inte om din lillebror? Jo, men den har faktiskt varit med mig i typ 18 år. Det var som mitt första hem, så köpte den där på Ikea och det var typ som en pinne som var så här bara. Och sånt där. Så den där har alltid följt med. Så att jag bor ju i Marbella, men jag brukar alltid... Bor du i Marbella? Jag bor i Marbella, så jag flagg hit nu för att köra lite med dig bland annat. Lite sånt, beta av lite saker. Men jag bor ju där. Så, men den där står här. Jag funderar på att ta med den till Marbella. För jag tycker inte Erik är tillräckligt bra på vatten. Han säger att han glömmer vattnet, så det är vidrigt. Jag fattar inte vad problemet är. Och det finns ju möjlighet att hitta något sätt. Hur länge är det med Marbella? Just det, digitalt. Man kanske kan ha någon digital vatten. Nej, det tror jag inte går. Men just vattniga blommor kan lösa det. Är nog så analogt som man kan vara. Så att du får nog finna dig att det är analogt. Men du kan ju stoppa i någon grej så att det kommer. Då klarar de sig nog i 3 veckor. Ja, men jag tycker inte om gröna växter. Jag tycker att jag vill ha en färg på... Du vill helst på skövla regnskogen typ och få bort alla gröna växter bara. Du förstod inte jag. Nej, jag skojade bara. Jaha, men jag har ingen humor. Jag skojar med folk som inte har humor. Nej, jag fattar. Nej, men jag tänkte bara skoja lite att du ville ta bort alla gröna växter på jorden. Nej, alltså, du hatar dem. Avskyr dem till och med. Nej, utomhus kan de ju vara helt underbara. Ja. Amazonas regnskogar är väl jättefint. Så att det är inte... Och jag har varit miljöhöger i hela mitt liv. För mig är det så ofattbart att Miljöpartiet har... ställs på vänstersidan. Varför ska vänstern ha monopol på miljön? Jag tycker oerhört centralt att man bryr sig om miljön. Jag tänkte så här, ett av dina första jobb. Men var det, jag har hittat att du har sommarjobbat som jordgubbsplockare, trädgårdsmästare. Vad var det första du började med? Det var nog trädgårdsmästare. Jag jobbade hos trädgårdsmästaren på Blidö när vi hade sommarställe. Och då jobbade vi där, både Thomas och jag. Men Thomas var inte road av blommor. Så när jag kom hem, när jag hade plockat 5 liter jordgubbar, så hade han plockat 1 liter jordgubbar. Man har ju betalt per liter. Så, att, så lärde jag mig. Man måste tjuva tomater och rensa morötter och sånt. Så att det är klart jag lärde mig en del, men jag måste ju haft någon... Men jag var mest... gjorde det inte för att det var kul, utan jag var ute för att tjäna pengar. Så att man hade väl 2 kronor i timmen eller sånt där. När började du tjäna liksom lite mer pengar då? Hade du något jobb eller något sätt där du... köpte något eller sålde något, eller där du började så här, nu börjar jag dra in lite grann? Nej, alltså det första gången jag tjänade riktigt mycket pengar, alltså i allmänhetens ögon väldigt mycket pengar, det var ju HQ-tiden, alltså Öresund och då. Ja. Men om man drar tillbaka lite innan då, du köpte dina första aktier när du var det 14-15 år. 14-15 år, ja. Och då köpte du SKF. Jag ville köpa SCA. Mamma och pappa tyckte att det såg så risigt. Det var SKF, Sveriges största företag. Och man tyckte att det var väl bra för en 15-åring att satsa på SKF. Men hur kommer det sig att en så här 14-15-åring har bestämt sig för att köpa aktier? Nej, men jag har alltid varit road av aktier. Jag tycker att det var... Vi hade Dagens Nyheter hemma när jag var liten. Och då, som var Sveriges säkra största tidning. Och det var ju... det enda viktiga organ vi hade i Sverige. Svenska Dagbladet var ju ingenting jämfört med DN. Så att det var ju en väldigt bred tidning med de bästa journalisterna som fanns i Sverige. Så att, men mamma och pappa läste del 1 och jag läste del 2. Där var biannonser, där var börskurser och dödsannonser. Och jag läste alla 3. Varför jag läste dödsannonser vet jag. Vilken jävla blandning. Ja, nu är jag inte så road av biannonser, men finns ju bara på den tiden fanns det ju över 100 biografer i Stockholm. Bara på Hornsgatan fanns det 8 biografer. På Kungsgatan fanns det 8 biografer. Och Sankt Eriksgatan fanns det 8 biografer. Det fanns ju en bio varenda kvarter. Det fanns ju inte tv när jag föddes. Så att
Det var det enda sättet att roa sig. Mm. Så bi håller ju på att bli en ganska smal produkt. Nu sparkar de ju chefen för Filminstitutet här för att det var sånt ointresse. Men det liksom sparka budbäraren, det kanske inte är så klokt. Nu kan jag inte insyn i det där, men det blir inte så lätt att rekrytera en ny vd för Filminstitutet om man sparkar den avgående efter ett år. Men det tar ju ett par, tre år innan man blir varm i kläderna. Så man har ju inte gett henne chansen. Och sen när du köpte dina första aktier, fortsätter du att köpa aktier sen, regelbundet? Ja. Nej, men jag köpte lite här, köpte lite Astra och så köpte jag lite Mölnlycke. Och så blev jag jätteglad när SCA lade bud på Mölnlycke och så fick man aktier i SCA som jag ville ha från början. Men jag tycker det var, jag alltid varit fascinerad. På den tiden hade ju folk alldeles för lite aktier. Idag har jag folk för mycket aktier. Mm. Så att det... Millennieskiftet då, efter att staten hade privatiserat, om de nu har privatiserat Telia, för det är ju en, de äger fortfarande 43% i Telia, misskötet. De kom ut för 85 kronor för 23 år sedan och står i 20 idag. Det är ju skandalöst. Och dessutom gjorde de reklam på tunnelbanor, bussar och på storbildsskärmar. Det är ju olagligt. Alltså staten begick en olaglig handel. Att göra reklam för en aktie är förbjudet. Okej, okay, så att de ägde mycket aktier i Telia och sen gör de mycket reklam för det? Det var 1 miljon människor som köpte aktier i Telia. Mm, och på hösten 2000 så vi hade 70% av alla de som ägde aktier, två aktier i portföljen, och det var Telia och Ericsson. Så 70% av alla aktier, båda gick ner 90%. Ja, det är helt sjukt. Helt sjukt. Så det där folkaktier kanske inte är så smart. Mm. Men du gick sen till aktiv placering. Aktiv placering. När jag gick ut från handel så sökte jag 6 jobb. Skrev jag till 6 stycken och så fick jag 2. Och hade tackat ja till 1. Och så träffade jag Björn Karlsson som var chef för aktiv placering, som var ett dotterbolag till SE-banken. Det var en del av SE-banken kan man säga. Fast det var i ett aktiebolagsform. Varför vet jag inte. Men, och de skötte SE-bankens fonder. Och han var absolut ett geni. Och dessutom väldigt pedagogisk. Jag lärde mig fruktansvärt mycket av honom. En av de smartaste karlarna. Han gick tyvärr bort här i våras. Så att det, men han levde ett väldigt rikt liv och oerhört smart. Och han gav ju 500 miljoner kronor till forskning om Östersjöns föroreningar. Och det är grynhåra regler för hur pengarna får användas. Men han blev hälsosamt rik, fast han levde ett väldigt anonymt liv. Han skulle aldrig ställt upp en podd med dig. Nej. En oerhört smart karl. Ja. Vad lärde du honom då, kopplat till liksom, i början av din finanskarriär? Med placeringar och tänk liksom. Nej, men en sak som han lärde mig, det var att köp gärna mogna branscher. Mogna branscher är sånt som det inte kommer in några. Vi är stora aktieägare i Bilia och i Scandistandard. Det är ju väldigt mogna branscher. Och för de som inte vet vad Scandistandard är, så är det vi säljer kyckling för 14 miljarder varje år i 5 länder: Irland, Danmark, Norge, Sverige, Finland. Och ett bolag som börsnoteras med ett riskkapitalbolag, och det var urdåligt skött, urdåligt. Men nu börjar vi få ordning på det, tycker jag. Jag är jättenöjd med hur utvecklingen går. Men det finns ju inga synergi mellan man kan inte kalla det kycklingtillverkning, för det är inte sant. För det, man kan inte tillverka kycklingar, men vi slaktar kycklingar som vi köper av seriösa hönsuppfödare. Så att kyckling är ju väldigt gott. Jag tycker om fågel som... Om nu rött kött är så dyrt och folk inte vill ha rött kött, så är ju kyckling väldigt gott. Och många religioner vill ju inte ha grismat, så att då blir det mycket kyckling. Det är en stor produkt i hela världen.
Fattar, fattar. Och då, om vi går tillbaka lite grann så här, du var på aktiv placering, var det i 5 år, men sen gick du till Hägglöfs. Ja, men det var 3 månader. Det var 3 månader, för där kände du att du blev mobbad. Ja. Kan du berätta lite grann om det? För det är någonting som jag inte så här har hört förut på det sättet. Det sker ju väldigt ofta, men jag tror inte att många går in och berättar om det. Nej, men det var en olycka hela historien. Det var Gabriel Urvi som ringde mig och ville att jag skulle börja på Hägglöfs. Och jag ville göra något nytt. Jag hade ju varit på aktiv placering i 5 år. Men så fick Sven höra att jag var olycklig där. Så att han ringde upp till mig och sa att ring Sven-Erik Ragnar på SE-banken så får du börja där istället. Så Björn, trots att han var en hårding utav Guds nåde, så var han en väldigt omtänksam vän. Så att när han hörde att jag mådde dåligt på Hägglöfs så ringde han. Och då fick jag ett jättefint jobb på SE-banken. Hur blev du mobbad då? Vad gjorde du för något? Det vanligaste var väl att ingen frågade om man ville följa med på lunch eller om man skulle ta eftermiddagskaffe. Nej, men det så här utanförskap. Man blev inte tillfrågad om man har mysfika på fredagen, så fick man inte vara med och så där. Det var... Varför tror du gillar de inte dig? Eller liksom... Det får du fråga dem om. Men... Nej, men jag... Nej, det var en väldigt dålig kultur på företaget. Men att dessutom chefen accepterar den här typen av behandling är ju inte heller okej. Så det faller tillbaka på Gabriel i slutändan. Men... Ja. Men sen gick du till SEB-banken i alla fall, och där trivdes du bättre. Det var den roligaste tiden i mitt liv. Nej, jag ska inte säga att det var SEB roligaste tiden. För hela tiden, de 5 åren på aktiv placering och de var det 4 år på SEB-banken. Alltså, nästan 10 år var jag på SEB-banken. Och hela den perioden, med undantaget de där 3 månaderna på Hägglöfs. Jag tror inte ens att det var 3 månader, kanske bara var 2 månader. För jag är ju lite grann så att blir jag mobbad så går jag bara därifrån. Men då hade vi fått barn, så att jag hade en försörjningsbörda också. Så att jag kände att jag kan inte, vi hade köpt hus på Lidingö, så man kan inte bara bli arbetslös. Så att, för mig var det viktigt att ha en inkomst. För på den här tiden hade du inte jättemycket pengar. Jag hade inga pengar. Jag hade 30 000 studieskulder, det var vad jag hade. Så att jag hade lite pengar, jag kommer inte ihåg mig. I många ögon säkert hade jag mycket pengar, men det var inte några jättepengar. Så en miljon eller två, jag vet inte. Det här är en stund sedan, så att men jag tror alla killar känner att när man får barn att man måste försörja sin familj. Man kan inte bara säga upp sig från jobbet och gå därifrån, utan man måste ju veta att det finns pengar att betala räkningar. Och det har vi ju blivit danade i 50 år. Min mormor, de var 15 barn, och det är klart att mätta magarna på 15 barn innebär att man måste ha... Min farmor, de var 12 syskon, min morfar var 8 syskon, så att det var ju en annan tid, och vi killar är ju uppfostrade i att försörjningsbördan ligger till syvende och sist på oss. Det känns väldigt omodernt att säga det idag, men så har det ju varit i 50 000 år, och tjejerna vill ju gärna korrigera det här. Men det har ju gått ganska fort, den här jämlikheten som finns. Men det finns skillnad mellan män och kvinnor som är ganska... Vi kan inte föda barn till exempel, så där är ju stor skillnad. Det är kanske tur att det är kvinnor som föder barn. Vi män gjort det, så hade mänskligheten dött ut. Så att... Ja, verkligen. Jag tror att vi är alldeles för... Jag vet inte, jag kan inte tänka mig. Jag också jag vill inte gå in på den debatten, för den är infekterad. Men du, vi hoppar vidare i alla fall till då du och Sven Hagströmer. Ni hade ett möte som ni hade länge. Berätta om det och vad det resulterade till. Nej, det var 3 möten. Ett var när jag var på aktiv placering. 1981 var jag men då tog jag Hägglöfs istället för Sven. Och sen kontaktade han mig 1988 och frågade om vi skulle
Men han frågade så konstigt, jag förstod inte vad han sa. Så att, jag gick därifrån utan att fatta. Så ett och ett halvt år senare så kom jag på, men Sven ville ju att vi skulle börja jobba ihop. Så på julen så ringer jag hem i mellandagarna. Och för de som inte vet så är mellandagarna mellan jul och nyår. Så att det kallas för mellandagarna på en gammal... Ja. Jag vet inte vad folk använder det uttrycket fortfarande. Ja, jag använder det i alla fall. Så att jag vet inte vad man... Du är inte jättegammal. Så att det, men mellandagarna är det kanske ett allmänt begrepp. Och då råkade de vara hemma. För du hade Svens fru Katti blivit sjuk i gulsot. Eller var det gulsot? Hepatit C. Hon hade ätit någonting olämpligt. Så de var hemma, skulle egentligen varit bortresta över julen. Så åkte jag hem dit och så satt vi hela natten och tog vi hand på att vi skulle göra det. Vad bestämde du för att göra? Att vi skulle köra tillsammans, jobba tillsammans. Och då var det alltså att ni skulle hålla på med placeringar? Nej, vi skulle driva en mäklarfirma, alltså en bank. Eller en fondkommissionär hette på den tiden. Mm. Idag kallar man det bank. Men... Startade ni upp då ett bolag? Eller nej, Sven hade ju startat ett, 7 år tidigare. Nej, 10 år tidigare. Så Sven, som delägare. Sven Hagström i fondkommission ändras namn till Hagström och Kviberg fondkommission. Så att det... Och varför han också ville göra det här med dig var att du var ju också på den tiden en extremt vass förvaltare. Nej, mäklare. Mäklare. Mm. Men jag vill inte fortsätta vara mäklare, för det är inte mitt. Jag tycker det är mycket roligare att förvalta pengar än att vara aktiemäklare. Men jag hade fallenhet för att mäkla aktier. Jag gjorde ju alla stora affärer på 80-talet i Sverige, så det var liksom ingen som inte vågade göra det. Då fanns ju inga korpavdelningar, så att, mäklaren var ju både mäklare och korp. Vad var det du kollade på den här tiden för att liksom lyckas... Berätta hur du analyserade ett bolag eller om man ska köpa eller inte köpa liksom. Det gör jag fortfarande varje sekund. Jag gör det från det jag vaknar tills jag somnar. På samma sätt? Eller har ja, du kan du säga. Mm. Jag har jobbat likadant sedan jag var 12, 13, 14 år. Så att det, jag är inte, det är alltså 60 år snart. Så att det, ja. Och det har ju gått bra så att det... Jag snurrar på riktigt bra. Berätta hur du gör. Hur tänker du? Ja, men det är ungefär som en fråga. Mozart, hur komponerar du? Men jag tänker på det. Jag andas när jag vaknar. Jag pratar ju aldrig affärer med någon. Om jag är borta på middag, inte sitter jag och pratar affärer. Men jag tänker på det hela tiden. Det är... Men om det skulle komma ett bolag som du kollar på raden. Vad är det för frågor du tycker att man ska ställa sig? Jag börjar alltid sitta på bolagsordningen och se vad som står i bolagsordningen. Och det finns ju inget land i hela världen som har så mycket hajpulver eller hajburar eller vad heter det på engelska? Sharks, jag vet inte. Alltså, differentierad rösträtt. I den anglosaxiska världen är differentierad rösträtt olagligt. Så att det, här har vi massvis med A- och B-aktier där folk inte får rösta. Så att men du kan ju titta på den här norrmannen som Alekta har där Heimstaden med. Han sitter med 50,1 för han har röststarka aktier och Alekta sitter med röstsvaga aktier. Så att det är en kultur som vi har i Sverige som... Det är en del som säger att det är bra. Jag avskyr det. Jag tycker det är förskräckligt. Så vad är det du kollar på i bolagsordningen? Poison pills var det ordet jag tänkte på. Giftpiller. Mm. Om det är någon som kan förstöra för bolaget kort eller någon som har jättemycket ja, alltså och är det massa giftpiller i bolagsordningen så slutar jag titta på det bolaget. Och giftpiller menar du då med sådana grejer typ som att det är någon person som vi tar någon gammal grundare då som sitter med fullt mandat fast den inte har över 50% av aktierna exempelvis, ja. Men den sitter med och begränsar ja, men Stefan Persson och Fredrik Lundberg har ju 60% av aktierna och 90% av rösterna, men det är väl okej, det kan jag leva med, men att man sitter med 5% av aktierna och 40% av rösterna, då tycker jag det börjar bli stötande. Och tyvärr är det så att det har gått åt fel håll. Vi blev ju väldigt vaccinerade mot differentierad rösträtt under krigskraschen och förbjöd den typen av
För Ivar Kreuger hade specialiserat sig på differentierad rösträtt. Så efter att han föll så fick vi en ny aktiebolagslag som tvingade bort det här. Man fick inte ha tusendels röster och såna saker. Vad kollar du med på det? Du kollar på bolagsordningen om du tycker att den känns okej. Okay. Jo, men sen vill jag att det ska vara ett bolag som jag förstår. Och eftersom inte jag är så jättebegåvad så förstår jag när jag inte... Och dessutom, en av mina bästa kompisar, han hade ett bra, kul jobb och sa upp sig från det för att han kände att han ville gå vidare i livet och startade en paddeltennishall i Stora Mossen. Mm. På Baga Mossen och Stora Mossen. Jag hade tänkt på det där med mossen. men och gjorde ett skitduktigt kille, urduktigt och trevligt. Och så träffade jag honom, jag tror att jag 8 eller 10 eller 12 paddeltennisbanor, det kan vara 14 också, jag vet, jag kommer inte ihåg, jag har varit där en gång. Och så sa han att han hade fått ett bud på den här paddeltennisbanan på 42 miljoner. Och så sa jag, fasiken, om inte du säljer kommer jag säga upp bekantskapen med dig. När jag var ung så var squashbanor ungefär lika heta som paddeltennisbanor. Men så lyckades han få ut 47 miljoner för sina 12 paddeltennisbanor i Stora Mossen. Det är helt otroligt. Och idag är de värda noll. Ja, eller har negativt värde till och med, så att det är... Oh, jäklar, det är bra. Ja, men det är... Padel är ju jätte, det är en jättekul sport. Men dels har vi rätt korta säsonger i Sverige eftersom vi har mörka halvåret och snö och is. Så att det måste ju vara inomhus. I Spanien där du bor kan man ju spela padel utomhus året runt. Så det krävs ju inte lika mycket investeringar. Så att det är ju lite annorlunda med att ha en paddeltennisbana i Marbella än i Stockholm. Så är det. Men han fick sina 47 miljoner. Så att, det är bra. Får han bjuda på lunch? Han har bjudit mig på en väldigt fin lunch i övermorgon. Han kommer hämta mig i taxi och ska vi ha en snyggt mysfredag med en väldigt god lunch på en av Stockholms bästa krogar som bara har öppet för lunch på fredagar. Så att det snyggt, snyggt. Så, och han ska inte komma billigt undan, det lovar jag. Nej, det hoppas jag verkligen att du inte gör. Du borde ju lagt lunchen på Fransén. Men jag tror, nej, nej. Då kommer han inte billigt undan. Nej, då blir det också gott. Nej, men det här är nog väl så dyrt som Fransén. Jag vet inte, men jag har inte varit där ännu, så att vi får se på. Du måste gå dit. Mm. Det är riktigt, riktigt bra. Men jag har varit på Fransén. Ja. Fransén har jag varit på 2 gånger. Men den här restaurangen han bjuder på fredag. Ja, vilken var det? Det är den som ligger ute på Djurgården. Vad heter det? 4 bokstäver. Aj, jag är för dålig på det här. Så. Aj, alla heter någonting. Skitsamma. När man fyllt 70 så glömmer man namn. Ja, okej. Men vad är det mer för saker du kollar? Du kollar alltså på bolagsordningen, om det är några sådana här poison-grejer i det. Du kollar på så att det är ett bolag som du förstår. Alltså menas det då att det är ett bolag som du då känner att du använder själv? Eller ett bolag som du känner att det här låter vettigt liksom? Alltså använder själv tycker jag är ett väldigt, väldigt bra analysverktyg. En av mina bästa kompisar som jobbar med mig på SE-banken, hon älskar Microsoft och Apple för hon älskar deras produkter och har köpt hälsosamt mycket aktier i de bolagen och blivit hälsosamt rik på det. Så att det sen hade hon ett tredje innehav, det kommer jag inte ihåg vilket det var, men Apple och Microsoft älskade hon för att hon älskar deras produkter. Och att vara sin egen analytiker, om du går in på H&M och tycker att de gör ett jättebra jobb så kan man väl köpa aktier i H&M. Det är väldigt många som kan vara sin egen analytiker. Mm. Har du några mer tips om man ska liksom tänka på eller ställa sig för frågor? Alltså, rent generellt ska man ju köpa aktier som stiger. Om du ringer till mig och säger Mats, mormor gick bort här, jag fick 1 miljon kronor. Vad tycker jag ska göra med dem? Och då säger jag, köp lite SE-banken och så kan du köpa lite Volvo och så kan du köpa lite, vad kan man mer köpa, Astra eller? Jag säger 10 aktier som du köper. Så ringer du mig om ett år och så säger du,
Mats, kan vi inte ta den där lunchen igen, så pratar vi om min portfölj. Då har 5 aktier stigit, 3 har stått still och 2 har gått ner. Då vill alla de som har vill sälja de där aktierna som har stigit och behålla de aktier som stått still eller gått ner. Exakt. Och det är liksom fel analys. Du ska förmodligen sälja de där aktierna som stått still eller gått ner och dubbla innehavet till de här aktierna som stiger. Exakt. Men den mänskliga... Det är mentalt att göra det så. Det känner man sig som en loser. Liksom. Ja. Nej, men jag kan inte sälja dem med förlust. För ditt ISK-konto och du är inte avdragsgillt förlusten. Men det är ju det som är tokfel tänkt. Men folk tänker tyvärr så. Så att det är... Fattar. Nej, men vad är det mer man ska göra? Nej, men... Om du älskar Volvos bilar så kan du väl köpa Volvo Cars. Om du älskar Mercedes kan du köpa aktier. Idag kan man köpa aktier på min tid kunde man inte köpa aktier i andra länder, så att det var ju förbjudet. Hur tycker du man ska portionera ut pengarna om man skulle investera 1 miljon? Ja, 1/10 över 10 bolag är väl bra. Och så köpa allt samtidigt, eller tycker du man ska... Ja, jag tycker man kan köpa allt samtidigt. Det är ju svårt för dig att tajma. Men det är svårt för dig att veta när som är rätt och när det är fel. Ja. Det är ingenting jag rekommenderar. För du är inte tillräckligt kapabel för att bedöma om... Man kan väl göra en killgissning oavsett om man är tjej eller kille. Men däremot ska man välja 10 bra bolag. Mm. Så men behålla aktier som stiger är ett bra förhållningssätt. Mm. Och hur ser du på marknaden just nu då? Du sa tidigare att det är väldigt svårt just nu. Jag älskar Mark Twains uttalande om att september är en väldigt svår aktiemånad. Liksom oktober, november, december, januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti. Så att säga att det är svårare nu än... Det som bekymrar mig mest just nu, det är att det är inte röda prislappar på aktierna. Alltså det är ganska högt värderat. Det är inte billigt att köpa aktier nu. Det är inte så att man skriker screaming buy, utan det är... Nej, men som när du köpte Swedbank, vad var det? 28, ja. Ja. Det var värderat 8 miljarder. Och det liksom gick upp flera 1000%. Mm. Jag blev ju också så här, fan, då skulle man verkligen gått in och köpt Swedbank. Tänk en storbank bara. Men rent generellt kan man väl säga att när det är finanskris ska man köpa bankaktier och sälja dem när det står på topp. Men bankaktierna idag, om vi tar de 4 stora bankerna, så är de väldigt lågt värderade. Alltså de handlas ju PE 6, 7, 8. Det är väldigt lågt. Men sen har man ju en myndighet som Finansinspektionen och riksdagen och regering som gärna älskar att slänga grus i maskineriet för de här... Men det är väldigt lätt att känna att hur kan banker få tjäna så här mycket pengar? Många blir upprörda på riktigt av att de tjänar så mycket pengar. Men om man inte är rädd för den politiska risken, vilken är stor, så är ju bankaktien någonting som man rekommenderar fortfarande. Men det är rädslan för att vänstern kommer och... Det kommer att komma in lite extra skatter där, ja, och kommer att liksom plocka på lite olika saker. Och det är klart att banker är ju lite grann som bensinbolagen, att de är väldigt snabba på att höja priserna på diesel och bensin, men när priserna på dollar och olja funkar så är man väl, går lite långsamt, så att man höjde ju räntorna lite för sent för insättarna och höjde för de som lånade pengar. Mm. Klassiker. Så att bankaktier är något du rekommenderar nu?
Ja, men de har ju varit lite trötta, gammelbankerna. De har ju släppt in Klarna och göra framgångar. Avanza har gjort stora framgångar. Nordnet har gjort stora framgångar. Man har varit lite fat cats. Så att det är väl därför de värderas lågt. För att de skulle ju aldrig låtit Avanza och Nordnet och Klarna få ta så mycket marknad ifrån dem. Brist på konkurrens. Är det någon annan bransch du rekommenderar? Eller som du tror på? Jag tycker att man ska köpa en portfölj. Alltså, och den ska ge en hålla försäkring, bank och kanske till och med Boliden, Gruber eller någonting. Tänk i portföljtermer att man har... För varken du eller jag vet vilka branscher som kommer vara mest framgångsrika. Nej. Fattar. Ja, men det som är en stor utmaning nu vill också svenska kronan. Alltså att den är sån... Många säger att det är en skitvaluta liksom. Och så här, hur kommer den stå sig? För att det kan ju vara så att man har bra... Men om man sköter ett land så dåligt som man har skött Sverige sedan jag föddes. Om man sköter det riktigt uselt. Och när jag föddes var Sverige världens rikaste land. Och nu räknar man ju inte alla världens 200 länder utan man räknar OECD-länderna, alltså de som vi jämfört med Australien, Japan, USA, Kanada, Holland, Österrike. Det är 25 länder. Och då var vi nummer ett. Nu har vi ramlat till plats nummer 12 eller 13 eller 14. Och varför skulle precis Sverige bli bättre? Vi här sprängs det och skjuts och vi har släppt in för mycket människor samtidigt i Sverige. Och jag har älskat den här invandringen vi har haft. När jag var ung så var det mycket finländare som kom och italienare. Sen kom många från Balkan och sådär. Men det är fortfarande människor som har kristna värderingar. Och jag är inte speciellt religiös, men kärleksbudskapet i kristendomen är ju central. Och många människor går omkring och tror att det är muslimska religionen som ökar i världen. Det är inte sant, utan det är kristendomen som växer. Afrika kallas den kristna kontinenten. Korea, som Sydkorea heter, Nordkorea kan vi strunta i. Sydkorea har kristendomen slagit igenom. Så och jag tycker att jag är inte ett dugg religiös. Jag är förvånad över hur amerikanerna står och säger God save America och går i kyrkan varje söndag. Mm. Men de har ju en annan kultur än vi har. Jag bor på kyrkalen på Lidingö och jag har nära till, för mig... Inte går jag på en predikan i kyrkan. Men just kärleksbudskapet att man ska behandla omgivning på det sätt som man vill behandla själv. Jag menar, du frågar för att du vill komma hit. Så om du har sagt klockan 10 så ska jag goda skäl att komma 20 över 10. Eller, så att, det, för att, att man... Att, och den... Och att vi släpper in folk som spränger och skjuter och har sig och ungdomskriminalitet och nu är det inte ungdomskriminalitet, det är ju barnkriminalitet. Det är inte klokt. Jag kommer ihåg när jag var ung och man läste om de här gatubarnen i São Paulo och Rio. Så har vi det nu på vår bakgata. Och vi fnös åt USA på 60-talet som hade problem med svarta och vita och det var en massa bråk i både i Chicago och New York. Men nu sitter vi där själva med skägget i brevlådan och försatt oss. Och Sverige är ju unikt i Europa. Det är 50 länder i Europa och Sverige sticker ut som ett land som är uselt. Men jag känner inte igen mig i det här landet. Nej, det är helt sjukt. Så att det är, jag får flytta ner till dig i Marbella. Ja, du är välkommen. Tack. Välkommen. Men... du och Sven startade ju ert aktiebolag som sen blev HK Bank. Mm. Ja, men det var ju Sven som startade först så att jag köpte in mig. Köpte in det där. Men berätta lite grann. För det var ju här du också började tjäna dina stora pengar. Mm. Som, hur gjorde ni? Vad gjorde ni för något? Nej, men för det första var det så att det var några direktörer på HQ och Gustav Douglas som ville köpa våra aktier i HQ. Så vi sålde dem och köpte Öresund för pengarna. Och HQ var ganska högt värderat och Öresund var väldigt lågt värderat. Så det var, sen blev ju Öresund en framgångssaga. Så att det var ju 20 väldigt lyckliga år med Öresund. Men när var det du blev liksom klar?
Vad innebär bli klar? Nej, men bli klar. Men att du tjänade mycket pengar. Att du kanske gjorde en 50 miljoner i alla fall. Alltså när du kände så att nu fick jag... Gjorde med första... Nu blir jag ekonomiskt oberoende. Säg att det var 40 år då. Och det kanske är ganska bra ekonomiskt framgångsrikt när man är 40 år. För då har man landat i sig själv. Och man tjänar jättemycket pengar när man är 18 kanske är det svårare att hantera framgången. Folk verkar svårare att hantera framgången motgång. Vad var det för affär? Eller var det via era bolag då? Nej, vi eller? Gjorde bra affärer på börsen. Vi köpte ju Custos och Custos, ja, just det. Mm. Nej, men det var... Men minns du själv när du fick in det största? Nej, men jag tänker inte sådana termer. Jag går inte omkring och tänker att jag är rik. Jag kommer inte in här och känner så här, men gud, jag är mycket rikare än Alexander eller Erik. Eller, för mig pengar är bara ett medel att byta panna om man behöver göra det, vilket vi gjorde igår för övrigt. Så att, Nej, men jag tänkte mer så här att om du kände dig så här... Jag tror att många känner så i alla fall. Att man kan känna en ekonomisk trygghet. Att ja, men det var länge sedan jag kände ekonomisk trygghet. Då var jag 40 år, att jag kände mig trygg i att... Att du bara säger, nej men nu, visst du gasar på och kör på, men du vet att nej men nu har jag tillräckligt mycket så jag kan styra min egen tid. Jag kommer slippa ta en anställning. Men sen kom ju då snytingen i form av hockeysmällen, så att då kommer man ner på marken igen. Så att det, precis. Men jag har aldrig, jag tänker inte i termer utav att jag bjuder på en generös 70-årsfest. Jag tänker inte på, oj, jag kostar så mycket pengar, men jag gör det jag har lust. För mig är tid mycket viktigare än pengar. Pengar är ju bara ett sätt att betala med. Du har gjort såna... Du köper ju inte lyckan för pengar. Nej, men jag håller med dig. Jag håller helt med dig. Men så här, du har gjort sådana här... Men ta exempel när ni köpte huvudstaden. Mm. 98 har jag för mig. Mm. Och sen sålde ni det inom något år. Några veckor. Några veckor var det. Mm. Och gjorde flera hundra miljoner på det. Mm. Nej, men... Jag tror inte ens vi ägde dem när vi sålde dem. Nej. Vi visste att vi skulle bli ägare, men affären fick reverseras fram till sista augusti när vi har fått aktien i hand. Så att ja, det är helt sjukt ju. Några hundra miljoner där. Du träffade, berätta hur du kom in i Klarna. Nej, men jag har varit knuten till Handelshögskolan. Dels har jag ju gått där och dels så var jag knuten i någonting som heter Senior- klubben. Det var 20 seniorer som var där och träffade studentkåren. Men det jobbiga för mig var då att man bytte ju kårstyrelse varje år, så plötsligt kom det in 12 nya kårstyrelsemedlemmar som jag skulle lära sig namnet på. Jag tyckte det blev ingen kontinuitet, och för mig är kontinuitet centralt. Så att det är... Men då träffade jag de här tre killarna som dels var kurskamrater med min äldste son, men det var inte genom Johan Kviberg som jag lärde känna, utan jag lärde känna på skolan, och så hade vi en tradition att de skulle ses en gång på någon restaurang eller hemma hos oss på Lidingö, eller så kom de ut en gång varje sommar till Dalarö på landet och satt och pratade på bryggan en hel kväll, och så köpte vi 22% i Klarna. 30 miljoner. Ja, kanske var jag kommit ihåg. Men det var mycket pengar då. Jag visste inte för att det där skulle bli en sån framgångssaga. Men där köpte jag på... De hade en ren bolagsordning till att börja med. Så förstod jag affären. Jag gillade killarna. Men jag sa redan då att jag tror att 3 är ett väldigt tokigt antal. Jag tror att det alltid... Det är inte så konstigt att en relation består av 2 personer. För att det är väldigt svårt. Prinsessan Diana har ju ett vittnesbörd om att det var jobbigt att ha ett äktenskap med 3 personer. Så att det är 3 är inget bra antal. I religionen så anser man ju 3 som viktig. Gud, Jesus och den helige ande. Men jag tror ju inte på Gud. Och när du tänkte på det av Viktor, Sebastian och Niklas, vem ska bort? Vem tänkte du då skulle bort? Det vill jag inte säga så här i det här ögonblicket. Men jag tänkte, men det behåller jag för mig själv.
Förstår. Men då, men när du köpte 22% för runt 30 miljoner, var bolaget lanserat då? Fanns det uppe? Och... ja, ja, oh ja, oh ja, de hade intäktsmodell och tjänade pengar. Det är bara nu de inte tjänar pengar. och när gick du ur det då? Hur mycket var det värderat jag tror? 10 miljarder tror jag. 10 miljarder. Så då gick din andel upp. Ja, och det var runt någon miljard. Som du, två låter det så. Två miljarder, ja. Om det är 10 miljarder. Ja, det, men det är sant, det är sant. Det är sant. Det var en bra sväng där. Mm. Det var bra. Inte riktigt lika bra som huvudstaden i tid. Men, nej, det var ju kort och bra. För att det var några veckor, några hundra miljoner. Men det här Fredrik Lundberg var ju väldigt sugen på att köpa huvudstaden. Så att det är lättare. Men Fredrik var lite sur på mig då. Så att det, ja. Men jag var kurskamrat med Fredriks syster på Handels. Och min fru var kurskamrat med Fredrik på Handels. Så att det, men du, hur tänker du där då? För du sålde ändå på 10 miljarder. Och det är ju en fantastisk resa och så 2 miljarder. Men tänk om du hade sålt på 500 miljarder som du var uppe på toppen. Men så tänker inte jag. Då hade du ju dragit, ja, hade du ju dragit 100 miljarder. Ja. Men du skulle ju hitta någon som var beredd att betala det. Ah, det är sant. En värdering är ju så. Det är inte bara någon som stoppar en 100 miljarder. Bara så här, men jag plockar alla. Jag vet inte vad senaste värdet är nu. 30-40 miljarder. Och sådär, så att det är, är det köpläge på Klarna? Jag vet inte hur man köper aktier i Klarna. De är inte börsnoterade. Nej, så det har du rätt i. För att komma på... Jag är inte så mycket för det med onoterat. Jag tycker att det är... Nej. Men du, jag hörde om en grej som du har som jag tycker var lite så här kul grej också. Att när du satt i möten så hade du alltid din assistent som kom in 7 minuter in i mötet och sa att du hade ett telefonsamtal. 7-minuters-metoden. Ja, berätta om den. Nej, men jag har inget tålamod och så känner jag lite grann med intervju med dig här nu, även om det är väldigt trevligt att sitta med dig, så att jag är lite otålig, så att jag tröttnar rätt snabbt, och det vet hon, så då kommer hon in och sa att om jag tyckte det var ett bra möte så sa jag åt henne att nej, men jag vet att jag ringer upp, men om det var ett dåligt möte så, och det kanske inte var 7 minuter, det kanske var 15-20 minuter, men vi kallar det för 7-minutersmetoden. Så hon hade alltid en grej, att hon kom alltid in i mötet och avbröt och sa så här, du har ett telefonsamtal. Uh-huh. Och sen sa du, var det bra man säger, jag ringer upp sen, var det inte bra man säger, jag tar det här, och då kom du inte tillbaka. Ja. Men det var ju förmodligen en kvart, 20 minuter, vi kallar det 7-minutersmetoden. Ja, men fantastiskt, det gäller att optimera sin tid. Och så här, är det någon förhandling som du har med som du är lite så här extra... jag vet, men ta exempel så här. Petter Stordalen, han hade alltid med sin advokat, och Petter var lite snällare och hans advokat var liksom en bulldozer. Bad guy, good guy. Ja. Exakt. Och då så mötte de en som var väldigt snäll, alltså ägaren, men sen hade han med sig en riktig bulldozer med sig, en riktig bad guy till advokat också. Och då hade de gjort en plan att hans advokat skulle bara slänga skit på den andra hela tiden. Mm. Så då sa Petter till slut, det funkar inte, ni liksom bråkar för mycket. Kan ni gå ut så kan vi prata bara. Mm. Och då kände Petter att han var liksom den som hade övertagit i det och kunde stänga dealen. Och sen liksom fick de ut hans advokat. Mm. Har du några sådana här förhandlingsgrejer som du har varit med under åren, eller någonting som du var extra stolt över när du lyckades få till, eller som var tuff, eller någon annorlunda teknik, hur du skulle lägga upp det för att få till det här eller något? Nej, det finns ju inte... Nej, men ett möte är ju inte annat lik. Så att, med 7-minutersmetoden funkar det ganska bra. Så att, men jag hade ju säkert med mig en eller två medarbetare i det mötet som fick fortsätta mötet. Ja. Så att, men även om jag var kvar och sa att jag tar samtalet senare så var jag... Fick ju mina medarbetare avsluta affären och skriva kontrakt och avtal och sådana saker. Men nu håller inte jag på så mycket med onoterat, så att det är den typen av möten. Men ofta träffar jag människor från Bili eller MQ eller Scandi Standard.
där vi diskuterar hela affären och börsnotering, om man ska försöka hitta bolaget på en annan lista på börsen eller någonting. Men är det något köp som du har gjort som du är extra stolt över att ni lyckades få till, eller är det varit kreativt eller något? Ett av de mest framgångsrika affärerna, det var ju när vi köpte Jakobsson och Widmark. Jag vet inte om du vet vad det är för bolag, men det var teknisk konsult, ungefär som Mångpanneföreningen eller Sweco, och som hade säte på Lidingö, och det var, hade ett börsvärde på 12-15 miljoner kronor, och vi köpte aktier, så delade de ut ett annat dotterbolag som vi fick 200 miljoner för. Och i slutändan köpte ett brittiskt bolag med WSP som ligger ute i slakthusområdet. I Globen kan du säga. Och då fick vi 1 miljard för, och då ägde vi 40% i Jakobsson och Widmark. Men du är så ung så du kommer inte ihåg det bolaget. Nej. Och det är väl det som är nackdelen med många yngre människor, att om jag ska säga ni om dig, att gruppen är ganska historielös, att man inte tittar lite grann på, det är ungefär som min kompis som sålde padeltennisbanor, att de inte visste hur det var med squashbanor, för det var ju också sån där, alla skulle bygga en squashbana, så till slut tjänade ingen pengar. Att vara inne i expansiva branscher är alltid mycket tuffare, dels är det mycket smartare människor som är inne än vad du själv är, och dels är det tufft att vara ute i miljö där det är mycket konkurrens. Men vad är konkurrensen där? Det är ganska begränsad. Det är Anders Hedin som är konkurrent i princip. Mm. Så att det är, alla branscher är svåra. Alltså det är inte så att man kan säga att Bilia är en quick fix eller en humran. Men vi pratar om värderingen på gammelbankerna. Bilia är ju sådana som handlas i P8 och har en direktavkastning på 9%. Och ändå köper inte folk det, för man är så osäker på branschen. Man vet inte vad som ska hända med elektrifieringen eller om man ska gå tillbaka till etanol igen. Eller etanol var ju sådana här idiotiskt förslag, för politikerna bestämde att alla bensinstationer skulle ha en etanolpump. Och en pump kostade drygt 1 miljon kronor, så att varpå 80% av alla bensinstationer fick läggas ner. Och det drabbar ju framförallt skärgården som är och Norrland ska vi inte ens tala om. Att det, ja, men det finns ju inte en bensinstation här i Stockholm. Jag tror inte det finns någon kvar i Stockholm. Det finns en i Ropsten och så finns det en i... Fattar. Mm. Förstår. Och till den här perioden så var den tuffaste i ditt liv då, 2010-2020. Ja. De här åren, hur var det att bli jagad av media? Eller skulle du kunna berätta lite grann först, varför var det en tuff period? Vad var det som hade skett med HQ? Och varför blev du så otroligt jagad? Det kan väl du svara på lika väl som jag, men jag hade väl varit lite kaxig. Jag är ganska road av att synas, och jag har ingenting emot att synas. Jag har inga problem med att bli fotograferad eller någonting. Så att det jag vet inte varför, men det var ju Svenska Dagbladets redaktion som... Och när jag blev åtalad så gjorde redaktionsmedlemmarna high five. Men hur SVT kan gå och göra en dokumentär, jag ska betala 3,5 miljoner kronor för att jag ska... De inte ska göra sushi utan mig. Men det är ju så ofattbara historier. Det är nästan så inte folk tror på det. Public service. Vad är det för public service? Det kan vi lika gärna lägga ner bara kommersiella kanaler. Får ägna sig åt att göra Mellon, eller vad heter det? Melodifestivalen, ja. Det heter väl inte Melodifestivalen. Ja. Mellon går väl det namnet under... Måste bara fråga, du får rätta mig om jag har fel, men så här, vid något läge så hade du också ett skadestånd på 5 miljarder. På 5 miljarder? Jag har inte 5 miljarder, men jag har rika barn och rik fru som kanske kunde betala mina elräkningar om det skulle gå åt helvete. Man kan inte mer än gå konkurs. Nej, men alltså du, vid det läget så hade du det var uppe på 2,7 miljarder som blev 5 miljarder. Mm.
Alltså hur går man och lägger sig då? Det var ju billigt att få SVT. Det var billigt att komma billigt undan med SVT för 3,5 miljoner och sen på 5 miljoner. Alltså det är så ofattbar, alltså det är så ofattbar historia så att och media har inte, när Högsta domstolen 2019 fastställde domen i civilmålet på de där 5 miljarderna, vet du hur många spaltmeter som skrevs i tidningarna? När de när alltså högsta domstolen fastställde att de inte skulle ta upp ärendet. Precis, att du var oskyldig då. Mm, mm. Inte mycket antar jag. Noll. Inte en rad. Nej. Och Svenska Dagbladet som hade... Jag fick dem till och med fällda för förtal i Svenska Dagbladet. Så fick jag en hel sida och fick be mig om ursäkt. Men liksom, mm. Alltså det är som Kafka-roman. Hyckleri alltså. Förlåt? Hyckleri. Mm. Att det, så, men, jag har så underbart dåligt minne så jag glömmer alla oförrätter. Alltså jag glömmer allting. Mm. Och du frågade när jag blir rik om jag går omkring och tänker på... Jag går aldrig omkring och tänker på sådana saker. Det, yttre attribut är helt ointressant för mig. Att jag ska gå och köpa en fläskig bil eller jag ska göra någonting. Finns inte på kartan. Jag har bott i samma hus på Lidingö i 40 år. Så att, och alla undrar liksom... Carolina Neura skrev i sin bok att det var fåfänga från min sida att bo kvar i det där lilla huset som vi bor i. Vi älskar vårt... Det är ett hem. Det är vårt hem. Det är vår borg. Men liksom det är... Dessutom är det ganska fint. Men det är för att hon har så dålig smak tydligen. Fattar. Och så här, hur var det då att vakna upp och se sig själv på löpsedlarna och få telefonen full med meddelande och samtal och ha vänner som vänder ryggen till det? Journalister i trädgården. Och var det så? Journalister ute på landet. Och... Mm. De var där också alltså? Ja. Uh-huh. Men hur var det att vakna upp till det liksom? Jag tror det var jobbigare för min fru, tror jag. Jag brydde mig inte så jättemycket. Det är klart att jag mådde dåligt. Man får inte hjärtinfarkt utan en slump. Utan, och jag tror att stress orsakar cancer. Så att, jag menar, den typen av sjukdomar är ju stressrelaterade. Så att, visst mådde jag dåligt. Det sitter inte jag här 2023 och funderar på, utan det är, antingen ska jag gå framåt eller också ska jag, det, jag tror att det är ganska sunt förhållande. Nej, inte sunt förhållande. Nej, jag tror att det är Guds gåva att man har den läggningen. En del människor kan ju inte lägga grejer bakom sig. Mm. Och jag kan lägga framgångar bakom mig, jag kan lägga motgångar bakom mig, att jag släpper allting. Mm. Ja, men det är väl så det är. Det är samma sak med dödsfall när folk går bort liksom. Att det är jättejobbigt, men någonstans så går ju mänskligheten vidare. Mm. Och man, Nej, men det är ju så att jag brukar säga att varje människa har som skyldighet att ha en hink med vatten i bredvid sin säng. Och så ska man sticka ner handen i vattnet och så ska man ta bort och titta vilket tomrum som handen lämnar efter sig. Det är ju inte så att och vi bor på Kyrkalen bredvid Lidingö kyrka och alldeles bredvid oss är en kyrkogård. Så ofta våra föräldrar ligger, både Eva och mina föräldrar ligger begravda där. Så, nej, idag tycker jag vi går och tittar på alla obönbärliga människor som ligger på kyrkogården. För alla människor tycker att de är oumbärliga. De är oumbärliga som pappa, de är oumbärliga som mamma, de är oumbärliga som direktör. Men det finns ju inga oumbärliga människor. Det finns ju faktiskt någon som kommer ta efter. Allt tomrum, allt vakuum fylls ju igen. Mm. Och tyvärr är det ju så att väldigt många människor tycker att hur ska Moderata samlingspartiet klara sig utan mig? Hur ska sossarna klara sig utan mig? Mycket stora egon. Hur ska Volvo klara sig utan mig som vd och sådär? Det är faktiskt ganska bra att byta ut människor ibland. Mm. Vi pratade om Scandi Standard förut. Vi bytte ut vd och ordförande. Och plötsligt blev det ett jättebra bolag. Mm.
Och du som har träffat så mycket entreprenörer då, vad är det du kollar på? Om du ska investera i ett bolag och sen sitter du och pratar med 2-3 entreprenörer, vad är det för saker som du tycker är viktiga? Som de ska ha liksom? Men just entreprenörer tittar jag inte på så ofta, för det är så få människor som är entreprenörer. Alltså jag känner, den enda entreprenören jag kommer på just nu, det är Torsten Jansson på New Wave. Annars är det bara anställda direktörer som har tagit efter. Jag fattar. Carl-Johan Persson på, det var ju hans farfar som startade H&M. Jag fattar. Men om man kollar på... Entreprenör, vi blandar ihop direktörer med entreprenör. Entreprenörer är ju de som startar ett bolag, som pantsätter sitt hus. Jag läser en väldigt, väldigt bra bok som jag kan rekommendera alla att läsa, som heter Lego. Det handlar om familjen som startade Lego, som idag är värt 170 miljarder kronor om de skulle börsnoteras. Jag tror att de ligger i startgrupperna för en börsnotering av Lego. Där kan man verkligen läsa. Fabriken brann upp 3 gånger under 1900-talet. Men det är riktigt underhållande bok. Den som har skrivit är en svensk författare som skrev boken om Astrid Lindgren. Jag kan inte hans namn nu, men om man googlar på boken Lego så alltså, där lär man sig väldigt mycket vad som skiljer. Och grundaren av Lego, han dog ju på 30-40-talet, och så framgångarna byggdes av hans nästa generation, och det glömmer man ju lätt bort, att de här barn och barnbarnen till entreprenörerna kan göra ett väldigt bra jobb och kanske förfina affärsmodellen och intäktsmodellen. Och det kan ju hända att Stefan Persson var mer genial som chef för H&M än vad Erling var. KJ, han har ju avgått som vd förresten. Han var en anställd direktör nu. Jag glömde bort det där. Jag trodde KJ var kvar som vd. Men han är ordförande. Om vi går in lite grann på det här på Sverige just nu och framåt. Hur ser du på, tror du det kommer bli en börskrasch? Tror du att... Du får reflektera lite över läget nu. Nej, men jag har sagt i en intervju nyligen att jag tror att börsen kommer sluta på minus vid årsskiftet. Det som talar emot den teorin, det är att börsen är ju redan ordentligt på minus om man räknar i dollar och euro. Så att i Scandistandard har vi en portugisisk ägare som har kassan i ordning, som gärna vill köpa hela Scandistandard. För honom har ju då Scandistandard blivit 15% billigare sen årsskiftet, så att han köper ju gladeligen för sina euroaktier i svenska kronor. Så att vi glömmer lätt bort att Sverige har varit en utomordentligt usel aktiemarknad om man räknar i riktiga valutor och inte såna här skräppengar som svenska kronor. Men jag tror att det är tur att vi har en skräpvaluta, för att det innebär ju att företagen klarar sig trots de här sprängningarna och skjutningarna och sådana saker. Vi kanske behöver ha en undervärderad valuta för att överhuvudtaget folk ska fundera på att investera i Sverige. Det är förstås sant. Och det kanske var klokt att vi sa nej till. Vad var det vi gjorde 2015? Vi släppte in 200 000 människor i Sverige som skulle då hitta bostäder och skolor och sjukvårdsplatser och tandläkare och läkare. Alltså, och jag som har levt med invandring i hela mitt liv, och då har det ju varit på nivåer som har varit så att man kan hitta en rimlig bostad. Jag tror du skulle också bli kriminell om du bodde i de här miljonprogrammet. 100%. Då skulle man ju ha, om du och jag skulle flera där runt och ha knivar på oss och grejer. Ja, men antagligen skulle vi också gjort det ganska framgångsrikt. Ja. Alltså man hade ju satsat ganska hårt på det liksom. Alexander och Mats. Ja, ja. Knivkillarna. Knivkillarna. Knivgänget. Jag utbildade på pistol så att innan jag gjorde lumpen. Så att, ja, men du får vara pistol Mats och jag får vara kniv Alex. Ja. Skickar du fram mig först, och löser jag inte så kommer du med pistolen. Jag har en kompis som... När jag gick i plugget som var för Knivs, han kallas för Kniven. Ja, jäklar. Så att, men vad tror du? Den här, du har varit med många krascher, men 2008
Det var ju stor krasch. Mm. Tror du på någon sån typ av krasch nu? Nej, jag tror mer på pyspunka. Och den har ju redan börjat. Vi har ju pyspunka. Om du räknar utvecklingen på börsen i dollar och euro så är börsen ner ordentligt. Och kronan är ju inte en riktig valuta. Det är ju en skräpvaluta. Men du som kommer från Marbella med dina fina... Nej, men jag tyvärr mycket i SEK. Tyvärr alltså. Så jag slutar med det då? Ja, men tycker du man ska liksom växla över allt bara? Eller så här, bita i äpplet och växla över? Eller tycker man ska bara hoppas på att kronan ska bli bättre än 12 spänn? Alltså valutor tycker jag är jättesvårt. Men om du och jag går på Solvalla så är det en häst som ger 18 gånger pengarna som alltid kommer sist i loppen. Vad är det som skulle göra att den hästen plötsligt skulle komma in som segrare? Sannolikt kommer du inte vinna nästa gång heller, men det var höga odds på honom. Mm, kanske du ska satsa på en häst som hade låga odds istället. Mm. Så kanske man får 2 eller 3 gånger pengarna. Mm. Ja, men det är helt sant. Det är helt sant. Så att du tror inte på en börskrasch, men tror du att börsen kommer gå ner? Tror du att 2024 blir ett tufft år eller blir det en vändning? Men vi lever ju i en väldigt tuff miljö och jag vet inte hur Kina och Ryssland tänker. De är helt galna. Jag menar, hur man kan sätta igång ett krig. Det är så himla otippat. Otippat. En av mina bästa kompisar sa, ska man sälja alla aktier nu om det blir krig? Amerikanerna sa att det blir krig. De sa det, men europeerna trodde ju inte på det. Och inte jag heller. Jag trodde inte heller att det skulle bli krig. Jag tycker det är så irrationellt. Och sen har jag som tumregel att alltid spekulera mot krig. Men om Kina skulle sätta på en regelrätt attack mot Taiwan, vad händer då? Då får du riktig börskrasch. Då har du ju världskrig. Det går ju så dåligt för Kina och Ryssland nu så att sannolikheten för att de ska spänna musklerna är... När Hitler satt igång med andra världskriget så hade man ju rustat upp Tyskland på en nivå som gjorde att alla trodde att det skulle funka. Och det är klart, de var ju starka då i början av krig, och medan fransmännen och britterna var väldigt försvagade, för att inte tala om Polen. Mm. Mm. Och så gav sig tyskarna på Polen också, som var väldigt svaga. Det är ju som, för polackerna var det som blev överkörda av en buss. Mm. Bör vi bli klara nu? Det är vi. Vad trevligt det var att komma hit. Det var supertrevligt att prata med dig, och tack för alla dina tips och tankar också. Jag har i alla fall lärt mig lite mer om hur man ska tänka kopplat till investeringar. Mm. Och sen som sagt, du har ju väldigt mycket i ditt liv, så att det har varit... Vi har hoppat in i lite olika saker i alla fall. Ja. Så att jag är inte bra på bridge, men om det någon gång börjar spela med schack, så då kan jag i alla fall utmana dig. Men är du van vid kortspel? Ja, poker spelar lite grann faktiskt. Men om du är duktig i schack och van med att hålla en kortlek och vet att det är spade, hjärter, rutor och klöver, då tror jag du skulle älska bridge. Spännande, jag har aldrig spelat det. Det är väldigt, väldigt kul. Jag ska spela en stor bridge-tävling ikväll. Så att, gud vad kul. Spännande. Mm. Nej, jag måste testa det nu. Ja, men det är svårt. Det är som schack väldigt svårt. Väldigt svårt. Så att det, och det, och man nu, eftersom jag tror på hjärngymnastik, så tror jag att schack och bridge är hjärngymnastik, så det räcker på det. Läsa böcker tror jag är bra också. Om man vill komma i kontakt med dig på något sätt, går det? Du menar för de som lyssnar nu? Ja. Absolut. info@oresund.se så får de alltid svar. info@oresund. Oresund. Vatten mellan Danmark och Sverige utan prickar. Ja. Okej, släng in mejlen här också. Men du, stort tack att du kom hit, Mats Kviberg. Tack så mycket.